Okej, del två i den här skolan. Då tar jag för givet att du redan har valt håll du åker åt. Och sen har du lärt dig ollie också. För att lära sig ollie får du gå in på något skateforum och kolla hur man gör. Men det är helt enkelt att man hoppar och får med sig brädan under fötterna. Man helt enkelt för främre foten fram över brädan. Och här har man ju grepptejp som är som sandpapper. Och då så får man med sig skaten upp helt enkelt. Man kickar till och sen så upp så. Så när du har lärt dig det, då kan du göra detta trick i en ramp eller i en hoppramp eller på flätten om du känner för det. Då gör du helt enkelt ollie och sen så grabbar du att du tar tag med brädan. Då din bakre hand. Så. Och sen så tweakar du framåt. Så. Sen landar. Då gör du en säder eller som det heter melancholy. Och det är där vi har fått vårt bandnamn ifrån. Fast vi har ändrat till melancholy.